Oj, jag har väldigt mycket material. Hade du en Rift to go på dig? Ja. Då kan jag ta den. Okej. Nu ska jag ta... Vänta, det är fyra kvar på samma ställe. Ja. Samma cirkel. Inte mycket länge till. Gick inte det där trädet sönder? Jo. Var det någon till bakom eller va? Nej. Det här är ju sönder. Det så här fallde ner och så stod det kvar och sen bara fallde det igen för mig. Ja, det med. Visa dig då för fan. Vad är det? Jag står inte så. Ja, men tjena! Nä! Okej, han kanske var bra? Lite 15 kills, nej. Det är inte så mycket med 15 kills, eller hur? Vi stackar. Okej. Det han... Han har guld! Nej, vänta, håll igen Vibner... Serious... Vad är det? Han har guld på 300 senet också. Ja. Då ska man ha... outlivat 25 000 personer. Vänta, 25 000? Okej, han är bra. Hugo? Ja? Vad händer om jag gör reklam från, på din kanal till min? Jag kommer titta det. Du kanske inte ska göra det. Jag vill spela om inte. Hur många är inne på din stream då? Jag vet inte fan. Ingen. Jo, 500 per. Nej. Ska jag titta då? Jag är inne på YouTube. Fan, jag kör här. Måste jag till om den lagar jättemycket? Bing, chocolaka, boom. Han är ju svågen, han. Ja, han är ju säkert i wailing hans. Jag tror han är tråkigt. Heter du Hugo Jackberg då? På YouTube? Mm, tänkte jag. Jag såg han. Hur många har du tittat på din stream? Gör det inget? Titta igen! Vad sa du? Du. Ja. Jäklar vad det laggar! Fast jag säger inget ljud på. För lite ljus. Åh, det laggar fett mycket.
Eller nej, det laggar inte så här skit. Det är inte så att det lag. Det laggar inte, fast det är så här. Det är typ. Ibland hackar det. Alltså, den där killen är blev. Seriöst, han vet jag kommer att förlora. Nej. Då kan jag spela. Okej, han vann. Okej, han är jävligt bra. Hugo, ja? Du streamar ju på YouTube, va? Ja. Bra. Mamma. Twitch? Nej. Vi kör inte du. Vi kör inte båda. Okej. Jag ska bara... Vad ska jag köra med för skin då? Vi kör det här med vilken värpling. Så. Let's go. Vad är höjs min mic nu. Gör den då. Vad säger du? Höjs min mic. Jag hör inte direkt jätte. Eller? Höjs min mic. Jo, den höjs. Den höjs. Gör den då? Är den bra nu? Lite högre, ifall du kan. Nu! Kan du högre? Ja. Ja, kan du höja den lite?